Pinjan i sig någonstans. Det var här nere nyss. Jag vet att taket här framme inne i cirkeln. Där är någon. Ja, han downar. Vi har bara fått landa. Ja. Nu har kollat på mig från Grandmas. Ja, där. Du köper ut folk sönder, folk här ute alltså. Ja, han hoppar, hoppar. Det är en dive här ute, men... Så är det, Mark. Som man divear. Ja, bra. Som här framme, här framme i cirkeln. Det är folk här fram, det är folk här också, att ni vet. Folk ovanför mig, folk ovanför mig. Folk här inne i detta huset. En kille är här. Vad? Två färgset. Det är en där stil, ser du oss. Oh my god, ey, en bakom dig. Oh my god, som jag fucking räddade dig. Nej, en till. Nej, en bakom igen. Kanona. Han är vid där, gubben. Man. Nej, hur är mannen? Åh, mannen! Åh, var kom han ifrån? Nej, det, man, det var tre pers som fucking roterade bakom oss. Fitta. Softa där. Åh, det var fyra. Åh. Det är någon i huset bakom där, alltså. Lägg din cluster här någonstans. Jag har tagit. Vad är det? Det såg. Det var riktigt bra ute där med minsta hundar. Ja. Men man kan inte gå ut där. Det är du.